Okay, här har vi en rörelsesensor som är infrarödkänslig. Den känner av alltså strålning om en person rör sig i närheten av den här sensorn. Här har vi en jordledning, ground. Där har vi, ska vi mata in 5 volt spänning och där ska vi då känna av den här rörelsesensorns Spänning. Spänningen är noll om ingen rör sig i närheten och när någon rör sig i närheten så får den ett positivt värde. Nu kopplar jag in den här sensorn i en hållare bara för att jag ska kunna ha den i, i det här läget som, som syns. Och där har vi nu då den här 5 volts och det tar vi från den här 5 volts-transformatorn som vi talar om just eller laddaren. Där har vi en jordledning och den här orangea ledningen så går till microbitens P0-ingång. Så att P0-ingången känner av när någon person rör sig i närheten av den här. Nja, det här är en, en lampa med fyra leddar som man kan köpa i vilken affär som helst nästan. Nu har jag då kopplat in två ledningar. Så när jag kopplar ihop de här ledningarna så börjar lampan lysa. Okej, så nu lyser lampan. Men nu ska vi istället då koppla in de här båda ledningarna till en transistorkrets. Så det är transistorn som får eh, koppla på den här lampan. Här har vi nog då den här vanliga LDR-kopplingen tillsammans med en resistor som mäter ljus, ljuset. För meningen är att när det blir mörkt så ska den här lampan tändas. Men inte när som helst utan den ska tändas bara om en person rör sig i närheten av den här rörelsesensorn.